3, 2, 1, börja strömma nu. Varmt välkommen till Vinterbibelskolan Ex Libris i nytestamentlig tidshistoria. Detta är del 14. Vi sänder från Hallmansgårdens tv-studio. Vid spakarna idag sitter min hustru Maria Hallman och jag heter Stefan Hallman. Varmt välkommen! Leve konungen! Nya testamentet. Den 20 april. Paul sätter sin hem. Los Angeles. Maria Hallman. Vilket gudomligt ögon. Några affärsmän i New York. See something about television. Ja, varmt välkommen till Vinterbibelskolan Ex Libris i nytestamentlig tidshistoria. Detta är del 14. Och det kan ju kännas lite sådär att kalla det Vinterbibelskolan nu när våren är på full gång, åtminstone här i Småland. Det är ju härligt. Innan vi börjar dagens undervisning så ska vi ta och bedja tillsammans. Himmelske Fader, vi prisar dig och lovar dig för din nåd och välsignelse. Tack Herre för den uppenbarelse som du har i ditt Guds ord. Herre, jag tackar dig för vårt land Sverige, att vi får bedja för vårt land. Att vi ber Gud att du ska välsigna vårt kära fosterland, Herre. Att du ska återkomma med en väckelse till vårt land, Fader, och upprätta vårt land på den kristna grund som det här landet är byggt. Och vi ropar till dig, gode Gud, för alla som tittar idag på detta programmet. Vi ber dig, Gud, att du vidrör dem med din heliga ande, att du kommer med uppenbarelsens ande över ditt ord. Tack för du är med oss just nu. Ja, under vintern här så har jag gått igenom en del av Paulus brev. Och vi befinner oss alltså i Romarbrevet. Vi kan ta och fräscha upp lite olika kartor här. Inte texten nu, Maria, utan ta Nya testamentets värld. Som vi har en stor karta på där. Där har vi den. Där ser du Mellanöstern till höger. Och så lite till vänster har du Turkiet. Och sen Grekland och de moderna länderna där. Och Italien och så vidare. Och Sicilien. Och längst ner i kanten ser du Nordafrika. Vi ska titta på första missionsresan har vi gått igenom. Och för att du ska kunna följa med i skriften så har vi då passerat Paulus omvändelse i apostlärningarna. I apostlärningarna 13 reser Paulus ut för på sin första missionsresa. Och den går då från Antiochia över till Cypern, över till södra Turkiet och så en omgång där inne och så tillbaka till Antiochia. Det var i apostlagärningarna 13 och 14. Sen innan andra missionsresan så är apostlamötet i Jerusalem, apostlagärningarna 15, och sen reser Paulus ut på sin andra missionsresa i slutet på apostlagärningarna 14 eller 15, och apostlagärningarna 16 så reser han ut då. Och där kan man då se att i apostlagärningarna 17 där skriver Paulus första och andra Thessalonikerbrevet. Och slutet på andra missionsresan så skriver Paulus
år 55 i Apostlagärningarna 19. Ska vi se var vi är här nu. Förlåt, vi har passerat och kommit in på tredje missionsresan som du har där på bilden. Och under den resan då så gör han ett längre uppehåll i Efesus, där han stannar då i 2 år. Och där skriver han första Korinterbrevet. Och när han reser därifrån så småningom för att ta sig ner till Korint, så skriver han andra Korinterbrevet. Och det står i Apostlagärningarna 20 att han uppehöll sig 3 månader i Grekland. Och där skriver han då Romarbrevet som vi nu håller på att studera. Kanske pausa där. Och vi har ju gått igenom Romarbrevet ganska detaljerat. Detta är skrivet kanske år 56 ifrån då när han befinner sig där i Grekland, Makedonien. Romarbrevet är ju Paulus stora avhandling, teologiska avhandling. Och den är där han lägger grunden framför allt. Så lägger han ju grunden med att visa att hela världen är i skuld inför Gud. Att alla människor har syndat och saknar Guds härlighet. Även hedningarna men också judarna. Både juden och greken. Och sen har han då uppenbarat vad evangeliet är för någonting. Att det är frihet ifrån lagen. Att det är en rättfärdighet som skänkes ifrån Gud till de som tror. Och denna frälsning har liksom inte med den gamla förbundet att göra på ett sätt. Den är förberedd och förutsagd. Och grunden är lagd genom att Gud utvalde sitt folk, judarna. Och hela gamla testamentet liksom pekar mot det nya förbundet som ska komma. Och genom detta nya förbund som då inte bygger på gärningar, laggärningar eller något eget försök att skapa sig, att leva på ett sånt sätt så att man förtjänar att kallas rättfärdig. För det har Paulus nu visat att det är totalt omöjligt. Men att en rättfärdighet från Gud uppenbaras och den tar man del av genom tro. Och detta är ju fantastiskt och det är någonting som Paulus, och vi glädjer oss över vad han har skrivit i Romarbrevet 8 om denna frälsning. Om Guds barns liv i anden och det hopp vi har i den kommande härligheten. Och Romarbrevet 8 slutar ju med de fantastiska verserna. Om Gud är för oss, vem kan vara mot oss? Va? Och vem kan anklaga oss om Gud är den som frikänner? Och han talar om att Jesus sitter på Guds högra sida och ber för oss. Och att vi i allt detta vinner en överväldigande härlig seger. Men nu har vi kommit till Romarbrevet 9, ett avsnitt här, 9, 10 och 11. Och det är bara så att det här, det Paulus har sagt, han har ju rest runt bland judarna och predikat. Och i Jerusalem så har ju en stor församling vuxit fram under de här första åren i församlingens historia. Kanske till och med tusentals människor har kommit till tro. Men vad Paulus har fått med sig från sina missionsresor, det är att han är besviken på judarna. Att de har inte tagit emot evangeliet på det sättet som han trodde att de skulle göra. Och så det är med en stor sorg
han nu börjar skriva här Romarbrevet 9, 10 och 11. Och då kan vi fälla in första texten, Romarbrevet 9. Ska vi se om Maria får fram den där och får lite svart bakgrund så kan man se. Det är bra. Och det är Romarbrevet 9, 1-13. Och jag läser det från Bibeln här. Jag talar sanning i Kristus. Jag ljuger inte. Mitt samvete betygar det också i den heliga ande. Ty jag har stor sorg och ständig vånda i mitt hjärta. Jag skulle önska att jag själv vore fördömd och skild från Kristus i mina bröders ställe, mina landsmän och härstamning. De är israeliter, de har barnaskapet och härligheten, förbunden och lagen, tempelgudstjänsten och löfterna. De har fäderna och från dem har Kristus kommit som människa, han som är över allting. Gud prisar i evighet. Amen. Detta inte sagt som om Guds ord skulle ha blivit om intet. Ty Israel är inte alla som kommer från Israel. Och inte heller är alla Abrahams efterkommande hans barn. Nej, Isaks efterkommande ska räknas som dina barn. Det vill säga, Guds barn är inte de som är barn genom naturlig härkomst. Men löftets barn räknas som hans efterkommande. Ty ett löftets ord var detta. Vid denna tid ska jag komma tillbaka och då ska Sara ha en son. Men inte bara det. Rebecka fick två söner med en och samma man, vår fader Isak. Och innan barnen ännu var födda och innan de hade gjort vare sig gott eller ont sades det till henne, den äldre ska tjäna den yngre. Det blev sagt för att Guds beslut att välja vem han vill skulle stå fast och inte bero på gärningar utan på honom som kallar. Det står ju skrivet, Jakob älskar jag men Esau hatade jag. Kan du stänga ner den texten? Då är det så att vad är det man kan titta här och se egentligen, vad är det egentligen Paulus ger sig in på här? Jo, som jag sa så hade ju judarna, till de allra flesta hade ju avvisat evangeliet. Även om nu de allra flesta av apostlarna var ju judar. Men var han en reste så mötte han då motstånd när han förkunnade evangeliet. Hans missionsmetod var ju den att först ska evangeliet gå ut till judarna och därför predikade han i synagogorna. Och han hade ju, var ju själv som du vet, han var farisé, han var väldigt bevandrad i Gamla testamentet och i de judiska skrifterna, men hade då upptäckt att både översteprästerna och både fariseerna och sadduceerna avvisade evangeliet om Jesus. Och då detta liksom födde ju tanken att hur kommer det sig nu då att judarna som tar emot Jesus, de är i minoritet. Vad beror detta på? Varför avvisar Israels folk Messias? Och detta väckte en sorg hos Paulus, men väckte också en rad viktiga frågor inom honom. Hur blir det nu då med Israels folk? Vad är det som har hänt? Och vilka följder får det nu när majoriteten av Israels folk och deras ledare har avvisat Jesus? Och för det gamla testamentet säger ju att Israel är Guds utvalda folk. Och vad ska vi säga om det nu då när de avvisar Messias? Det var i samband med att Paulus hade de här tankarna som han nu sitter och skriver brevet till Rom i slutet av den tredje missionsresan. Och där kan vi ta paus.
Och och då om man ska titta på detta som jag just sa, så har ju Paulus i de första 8 kapitlen slagit fast då att både judar och hedningar är syndare. Det betyder att ingen människa kan frälsa sig själv. Och frälsningen, det är Guds verk. Och det är endast genom tro på Jesus som en människa får del i frälsningen. Och jag tror det är viktigt att säga det, att nu när jag lägger ut texten här om Romarbrevet 9-11, så för att förstå den utläggningen så måste man också vara med när jag lägger ut Romarbrevet 11. För där kommer liksom andra växeln eller andra delen av Paulus utläggning om Israels relation till Gud in. Men här i kapitel 9-10 så ser vi nu vilka följder detta får för Israels folk, att frälsningen är endast genom tro på Jesus. Och för det första, som jag sa, så nämner han då den stora sorg han känner över att Israels folk inte har tagit emot evangeliet. Och för det andra så slår han fast att visst, judarna är Guds utvalda folk och de har mottagit en rad fördelar för det. För det första att de har tagit emot Guds uppenbarelse. De har blivit Guds utvalda folk till att göra detta. Men det betyder ändå inte, säger Paulus, att bara för att du är en israelit så är du inte ett Guds barn. Och det är huvudbudskapet. Och för att klargöra denna fråga så hänvisar då Paulus till 2 episoder i Gamla testamentet. Och det var det vi läste här förut. Att det stod om dels Abraham och Sara. Han hade ju fått en... högaktuell livsberättelse. Köp boken Mossarna stuckit, författad av Stefan Hallman. 370 sidor, 44 kapitel. Pris 249 plus frakt. Beställ boken idag på Hallmansgårdens förlag, 57471 Myresjö. Mail smhi@hallmansgarden.se. Swish 123 690 1797. Eller ring 070 22 38 738. Ja, det var alltså den reklamen som kom in om denna boken. Den finns alltså att få tag i här. Det är ju min livshistoria. Men det gäller, varför tar han upp detta, Paulus, med Abraham och Sara? Jo, därför att han visar på Guds suveränitet. Att Gud utväljer... Vad är det som händer nu, Maria? Att Gud utväljer vem han vill. Och här valde han Isak. Inte tjänstekvinnans son, utan troslöftessonen. Och det är bara dem som räknas som ättlingar till Abraham, säger Paulus. Och på ett liknande sätt hände det då med Isak och Rebecka. De fick ju tvillingar Jakob och Esau. Men Gud slår fast att hans frälsningshistoriska planer gäller inte Esau, utan bara Jakob. Och med detta så visar Paulus att Gud är suverän. Han väljer vem man själv vill.
Och han är också den som liksom bestämmer och har satt sin frälsningsplan i verket när det gäller att evangeliet gäller bara de som tror på evangelium. Och detta är, man kan inte kallas för barn till Abraham bara för man är ättling eller avkomling till Abraham. Utan bara de som tror på evangeliet är egentligen Abrahams barn och kan bli frälsta. Och nu ska vi läsa fortsättningen i Romarbrevet 9. Och det är från vers 14 till 33. För här handlar det om Guds rätt att välja. Vad ska vi nu då säga? Att Gud är orättfärdig? Naturligtvis inte. Han säger till Mose, jag vill vara barmhärtig mot den jag är barmhärtig mot och jag vill förbarma mig över den som jag förbarmar mig över. Alltså beror det inte på någon människas vilja eller strävan utan på Guds barmhärtighet. Skriften säger ju till farao, just därför lät jag dig träda fram att jag på dig skulle visa min makt och mitt namn skulle förkunnas över hela jorden. Alltså är han barmhärtig mot vem han vill och vem han vill förhärda han. Nu säger du kanske till mig, men varför förebror han oss då? Vem kan stå emot hans vilja? Men du människa, vem är du som går till rätta med Gud? Inte kan väl det som formas säga till den som formade, varför gjorde du mig sån? Har inte krukmakaren den rätten över leran att av samma klump göra ett kärl för hedrande användning och ett annat för mindre hedrande? Men om nu Gud, fast han ville visa sin vrede och göra sin makt känd, ändå med stor tålamod hade haft fördrag med vredens kärl som var färdig att förstöras, vad har du då att säga? Och om han gjorde detta för att göra sin härlighetsrikedom känd på barmhärtighetens kärl som han i förväg har berett för härligheten, det är ju oss han har kallat, och det är ju inte endast från judarna utan också från hedna folken. Så säger han genom Hosea, det folk som inte var mitt folk ska jag kalla mitt folk, och henne som jag inte älskade ska jag kalla min älskade. Och på den plats där det sades till dem, ni är inte mitt folk, där ska de kallas den levande Gudens barn. Men om Israel, utropar Jesaja, om Israels barn vore talrika som havets sand, skall bara en rest bli frälst. Ty snabbt och slutgiltigt skall Herren hålla räkenskap på jorden. Jesaja har också förutsagt, om Herren Sebaot inte hade lämnat kvar några efterkommande åt oss, då hade vi blivit som Sodom, då hade vi blivit som Gomorra. Vad ska vi då säga? Jo, hedningarna som inte strävade efter rättfärdighet vann rättfärdigheten. Den rättfärdighet som kommer av tro. Israel däremot som strävade efter att uppfylla den lag som ger rättfärdighet har inte nått fram till den lagen. Varför? Därför att de inte sökte rättfärdigheten av tro utan tänkte sig kunna vinna rättfärdigheten genom laggärningar. De har snubblat på stötestenen. Så som det står skrivet, se jag lägger i Sion en stötesten och en klippa till fall. Men den som tror på honom ska inte stå där med skam. Vad är det egentligen Paulus gör här? Det är någonting väldigt viktigt är det, och det har han liksom försökt att lägga fram genom Romarbrevet. Det är att inte bara då ställa och visa att hedningarna står i skuld inför Gud. Utan också judarna. Och han tryckte väldigt mycket på detta i Romarbrevet 4. Där han visar att till och med Abraham, till och med innan Abraham var omskuren, så var han
rättfärdiggjord av Gud. Men inte genom lagen, för lagen gavs ju 430 år senare. Men genom att han trodde på Gud. Att han trodde det Gud sade. Den gåva Gud gav. Att man kunde bli rättfärdiggjord igenom tro. Och nu fortsätter Paulus den här utvecklingen av dessa tankar. Att Israels barn är Guds utvalda folk. Men att vara Guds utvalda folk betyder inte detsamma som att de är frälsta. Utan de är Guds redskap till att genomföra frälsningsplanen. Igenom dem har Gud fört fram det som han har utlovat. Medans judarna tog hela detta med lagsystemet på fel sätt. Och Gud sa att genom profeterna till framtiden kommer jag att ge ett nytt förbund. Ett som är bättre. Ett som förvandlar själva hjärtat från att ha varit ett hjärta av sten till att bli ett hjärta av kött och blod. Och hur säger Paulus då, men är inte, vad håller han på med den där Gud egentligen? Han måste väl vara orättvis? Nej, alls inte, säger Gud, eller säger Paulus. Han har rätt, Gud är suverän. Han har rätt att utvälja vem man vill. Han var utvald i Isak istället för Ismael. Han valde Jakob istället för Esau. Gud är suverän. Han är mycket större och mycket mer mäktig än vi förstår. Men som han kommer att visa här lite längre fram, Paulus, så har också Israel en plats i frälsningshistorien. Judarna har en plats. Och det kommer vi ta upp i nästa program när vi går igenom Romarbrevet 10. Nu tar vi paus. Och i texten vi läste här i Romarbrevet 9 så kan man ju då, för att sammanfatta det, så kan man ju säga det att i första avsnittet visar då Gud att frälsningen beror endast på Guds nåd och inte på människans egna ansträngning. Det andra är att han också betonar det därför som frälsningen också erbjuds till hedningarna. Och det betyder inte att bara för man är jude att man automatiskt är frälst. Nej. Däremot är du en del av det folket som Gud har använt. Och han citerar här Jesaja. Och för Israels barn, de slår ju fast gång på gång att hedningarna, de var ju liksom långt bort i natta. De hade inte med Gud att göra. Men vad han sammanfattar på slutet här i Romarbrevet 9, det är, och det är ganska omskakande för judarna, att hedningarna som egentligen inte ville sökte Guds rättfärdighet genom tron på Jesus blir frälsta. Men att judarna som sökte rättfärdighet åt Gud, som då inte tror på Jesus, de blir inte frälsta. Och han slår fast att frälsningen, den hänger bara på en enda sak. Och det är tron på evangelium.
och det gäller både judar och hedningar. Och där ska vi nu avsluta detta programmet. Detta var del 14 av Vinterbibelskolan, men jag vill ändå be en bön för dig som råkar titta just nu. Och om vi fäller in Romarbrevet 9 eller 10, frälsningen där, 10:1-10:9. För om du med din mun bekänner att Jesus är Herren och ditt hjärta tror att Gud uppväckt honom från de döda, ska du bli frälst. Med hjärta tror man och blir rättfärdig, med munnen bekänner man och blir frälst. Detta är det erbjudande som Gud ger oss människor genom evangeliet. Att det Jesus har gjort för oss, den död på korset och uppståndelsen, ja hela försoningen, det är den enda vägen som finns för att få ett evigt liv tillsammans med Gud. Att få sin synd förlåten och tillhöra honom och kallas rättfärdig av Gud. Så nu vill jag, om du vill be med i den här bönen, så ropar vi till Gud tillsammans. Be efter mig. Tack Jesus. För frälsningens dyrbara gåva. Jag vill också tro på Jesus. Jag tror att du har uppväckt honom från de döda. Och nu åkallar jag honom som min Herre. Jag tackar dig för detta. Jag tar emot evigt liv. Och jag överlämnar mig till dig, Gud. I Jesu namn. Amen. Och detta var avslutningen på dagens program. På återseende. Nya testamentet. Den 20 april. Paul Sättestin här. Los Angeles. Maria Hallman. Vilket gudomligt ögonblick. Några affärsmän i New York. See something about television.